Jag stötte på en fiskrökare här, Kari. Vad han nu hette, Kari var det i alla fall. Ja, nu för Finland uppvuxen i Tornedalen, Haparanda med omnejd. Okej. Nu är vi vid vad heter forsen här? Kokkolaforsen. Som är Tornedalens avrinningsområde. Jaha, första forsen. Ja, den första forsen. Ja. Det är den första utmaningen för de här fiskarna som strävar för sin fortplantning, bland annat laxen, ja. Siken, ja. Etc. Jaha, ja. Och vad gör du här då? Mitt huvudsakliga jobb är som vaktmästeri. Men ja. När vi går in i fiskesäsongen som vi redan har gjort delvis, så är det här mitt kontor som jag nämnde lite tidigare. Alltså rökeriet och renseriet. Ja, och då börjar du ja. Med... Och tina dem, eller vad gör du? Ja, vi har en container, nu syns den ju inte i kameran, men vi har en container som brummar lite norr över den här renseriet. Som vi tar ut fisk ifrån. Om du omfilmaren vänder på sig 180 grader så ser han ju lite grann av de pinnarna som jag tagit ut. Här har vi fiska. Det är sik det här, ja. Ja, det är siken som är från i fjol. Aha. Och då tar vi även till andra sikrommen. Ja, ja, ja. Härligt. Och då kommer de ut där och det här är då en procedur som tar några dagar. Vi tinar upp. Just det. Sen när det här är tinat, det är ungefär en dag det tar att tina. Vi försöker ju tina i rumstemp så vi inte, ja. Om man tinar för fort så är det risk att fjällen lossnar. Okay? Jaha, okej. Okay. Sen när den är lagom tinat, kommer den in i den här karet, stålbadet, med saltlösning på 8%. Ja, ja. Här får det ligga då och kryddas i ungefär några timmar, 3-4-5, ja. Lite beroende på då, om den är helt smält. Ja. Okay. Efter den proceduren så går den in i vår rökugn. Nu är det ju tom för att vi har rökbädd för den här ja. Dagen. Och det är varmrök. Vi varmrök i fisken. Ja, okay, och okay. Vi värmer ju upp det här aggregatet med propan, alltså med vanlig... Med gas alltså. Med gas. Ja. Som man brukar ha i bilar och etc. Och kök. Vi kryddar ju även, saltet räcker inte till, vi kryddar ju även med avspår. Som vi lägger i botten. Ja. Som ger en viss smakkaraktär på ja, den ja. Fisken. Sen också, ögat skulle också vara sitt. Då tillsätter vi lite socker. Jaha. I slutfasen innan vi tar fisken från ugnen. Ja. Det ger ju samtidigt en okulär kvalitet. Liksom du får en fin gyllenbrun yta som attraherar ögat. Ja. Men samtidigt. Så bryter den ner lite grann utav den här 8%-iga saltlösningen. Jaha. Den skarpheten där. Ja, ja. Den som gravar fisk, eller har gjort det, ja, ja. Då brukar man ju sätta lite socker. Ja, det gör man. Och det är exakt samma sak. Ja. Men däremot, vi har ju en annan förädlingsprocess. Ja, ja, ja. Så är det ungefär. Ja. Men laxen då, nu går ju den förbi då. Ja. Var ska den någonstans? Den ska ända upp till källflödena av Tornedalen älvens avrinningsområde. Ja, okej. Okay. Kilometermässigt ungefär 50 mil till. 50 mil till? Till. Och då äter den ingenting? Den äter ingenting. Utan den har ju bytt sitt beteendemönster när den har kommit ut från saltvatten till bräckvatten. Ja. Då känner den av. Okay. Nej, nu har inte jag till att äta något mer. Ja. Utan nu måste jag utföra det vad jag är till för att reproducera sig. Ja, ja, ja. Och det är därför den gör så. Ja, fantastiskt att han orkar. Ja, det är ju det. Och sen är det lite speciellt med laxfisket generellt eftersom den inte äter någonting. Ja, ja. Så när vi fångar lax på våra beten, flugor etc. Så det är alltid en gåta varför den bet. För den berättar ju aldrig. Nej. För den högg i vårt bete även ja. Så. Ja, ja. Så att det är väldigt roligt och intressant. Ja. Och sen att i tillägg då att den är väldigt stor växt. Ja. Men hur mycket sikt har ni upp här då? Lite beroende på rökningsprocessen ungefär så röker jag mellan 3-3,5 ton varenda säsong. Ja. Så att vi hanterar väl det dubbla kanske. Ja. Och allting konsumeras ut från restaurangen. Allting konsumeras ut från restaurangen. Alternativt att man köper med sig från över disk receptionen eller så får man den på tallriken i alla karten eller så på lunchmenyn. Och ni hovar upp fisken här? Japp. Bara vräker upp den med håv alltså. Ja, det kanske inte är att vräka ut den. Men
Där kommer ju, det är ju en similar beteende där i musiken. Den går inte lika högt upp i systemet, bör man ju anmärka. Ah, ah. Den går ju bara 100 mil. Och det är därför vi har kvar utav de här fiskemetoderna här nere. Okay. Och, det har tonats ut, för det finns inte vandringssik. Den går inte så långt upp. Nej, okay. Så att vi hovar från ungefär 7, 6, 5 mil nedströms. Det är där siken håller till. Och det är vandringssiken vi är ute efter. Och den kommer i sten. Och då kommer den inte ensam. Och då finns det en förmånligt sätt att fiska på dem med hål. Ja. För att det är väldigt utmanande att lägga nät i de här strömmande partierna. Ja, det förstår jag. Ja, så att det är nästan en omöjlighet. Ja, därför har man valt att hova. Och vi har ju anor sen att man har fiskat på de här metoderna sedan 1700-talet, kanske tidigare än så. Ja, ja. När ni tar lax och så, vad är det största laxarna ni får? Lite beroende på, men det är också en utmaning och när man, till förändring av det här med att hova sik och lax, siken är betydligt mindre och lättare att hantera. Ja. Då kan man ju lyfta upp hoven och vända på oss och tömma den. Ja. Men laxen är ju så tung, ja. då kan vi inte lyfta den med hovskaftet, nej, utan då nej. Måste vi dra den i vattnet. Ja. Så det begränsar ju lite grann på storleksmässigt hur man kan ta upp, vilka storlekar man kan ta upp. Ja, det är klart. Men en lax på 15 kilo är ju inte alls en omöjlighet. Ja, fy fasik. Vilka grejer. Ja, det är ungefär 1,15-1,20 i längd då, om man vill ha någon. Vad i helvete, man kan äta en hel månad. Ja. På en fisk. Ja, och kan bli släkten också. Ja, men vad kul att få den här informationen utav dig. Och det här tror jag uppskattas av de som följer mig och tittar på mig. Ja, vi får se hur många tummar du får. Ja, jag får jättemånga tummar på det här. Vi ska ta en kompis här så att vi får säga hej till publiken. Ja, halloj på er. Välkommen till Kukkolaforsen turistkonferens. Ja, visst. Vi har en stor händelse sista helgen i juli. Sikfesten. Går in på hemsidan kukkolaforsen.se och ta detaljerna därigenom. Ja, visst. Halloj.